Ludvig Eriksson, en av elitspelarna på Stockholms golfklubb. Hur ser du på klubbens året runt-satsning med simulator? Det är jättekul. Det är grymt bra för oss elitspelare att kunna effektivisera träningen, men även kul för den vanliga golfaren som kan komma hit och testa på. Vad är den största nyttan i träningen för dig? Det är skönt att kunna stå inne och slippa kylan där ute, men även att kunna effektivisera träningen så himla bra med Trackman som vi har som hjälpmedel här. Du är på väg till USA för college golf, berätta. Precis, jag ska flytta till Mississippi och spela college golf för Ole Miss University. Ja, jag har väntat på det här länge nu, skulle redan varit där i höst egentligen, men det ska bli jättekul att komma iväg nu. Hur mycket ser du fram emot det? Otroligt mycket, det ska bli jätteroligt. Lycka till! Tack så mycket!